från landsbygd. Den här området har mycket problem med hejvanat, alkohol och bråk mellan grannar. Den är som man kallar utsatt område. Leif, du har bråkat med din granne i 20 år. Är det inte dags att bli kompisar? Du, det här är min tomt va? Och ser den där jäveln, då ska han få se på fan du. Du, jag hörde det där. Ett år till och jag hämtar HG-bussar på. Ja men gör det och så skickar jag mina grisar på dig, din gubbjävel. Det är så här det kan se ut i landsbygd. Polisen tror mycket beror på alkohol. Konstapel Aina, varför många dricker alkohol här? Nej men alltså, det börjar ju när de är små va. De kan ju vara ute och leka i snön och rätt vad det är så äter de gul snö. Och så tycker de det är gott och det leder ju till öl och så leder det till langa hembränn. Så det bara fortsätter till starka grejer liksom. Bosse, det är flera i denna område som har vittnat om att det är farligt. Farligt? Fan, det är ju hur lugnt som helst. Alltså, vi har ju några gubbar som skjuter vilt, va? Men vi måste ju äta vin med, liksom. Men Bosse, många säger folk försvinner, det finns monster. Är det så? Från landsbygden.